Hej och välkomna till en ny vlogg. Jag har inget hårband för Siri åt upp det jag hade. Jag skar mig med ögonbrynskniven här igår. Vi har typ precis gått upp och vi ska göra smörgåstårta för att vi ska äta det ikväll. Egentligen så ska man göra den dagen innan så att den får stå och bli saftig. Men ja, vi gjorde inte den igår. Så vi tänker att vi gör den nu på morgonen istället, så får den stå hela dagen. Och så förhoppningsvis så har den hunnit bli lite saftig till kväll. I torsdags så hade vi vår treårsdag. Mitt öga var det klia. Så vi ska fira det idag. Vi tänkte att vi skulle göra en maträtt som vi båda två tycker väldigt mycket om. Och då blir det smörgåstårta. Och så ska vi duka lite fint och ta på oss lite fina kläder och sånt. Och så, ja. Så här är det vi behöver till fyllningen. Och så salt och peppar. Och sen har vi räkor här. De ska vi ha i. Och sen ska Sebbe gå och köpa. För vi köpte för lite. Köpa i en bok bara. Så att vi kan ha det på toppen. För de här har jag skalat igår. Jag använder det här receptet. Detta här. Om det är någon som undrar. Sen har vi bytt ut lite av ingredienserna bara. Men ja. Så jag ska göra fyllningen nu. Nu har jag gjort den tårtan där och den tårtan där. Så nu ska jag plasta in det och ställa in i kylskåpet. Och så ska vi dekorera och sånt ikväll. Looking to the rising sun. This is where we belong. We belong. A new day will soon begin. That's what I've been here for. All along. I have no doubt. I know you really. Nu ska faktiskt Sebbe börja på efterrätten som vi ska äta idag. Vad ska du göra för någonting? Banoffee paj i glas. Jag är efterbliven och ska bara visa på grädden. Vad har vi då? Ja, man skulle göra den direkt och servera direkt. Det var liksom ingenting som behövdes. Ja. Så, säga, ja. Så det är bara grädden. Ja, vad säger man? Corona time. Nej. Är det? Nej. Jag vill inte stoppa i. Har du någon på rätt håll? Jaha. Alltså jag vill ha en värmeborste så himla mycket så att jag hade kunnat fixa håret ordentligt. Det blev en väldigt enkel och lätt sminkning. Och sen så fixade jag håret och sen så har jag bara på mig en skjorta. Kolla så fina kläder Sebastian har på sig. Ja, vet du vad man får se mig så här? Nej. Nej. Skjorta och... Hållisbyxor, ingen hoodie. Och kostym. Mm. Det är väl både byxor och... Ja, det är kostymbyxor så är det klart. Men om man säger kostym är inte den hel. Jo, det är. Fint. Det är inte dessa i sig. Det är bara kostymbyxor och kavaj. Du har redan en hel mise på dig. Ja.
helt till. Jag ser en jävla liten pyroman här. Ja, men jag tycker om el. Ja. Åh, vad du har tur. Ja. Här är den färdiga. Den blir inte så fin. Men jag vet inte riktigt hur man dekorerar den. Som en skärmbröd kanske. Ja, det är nog lättast, va? Och typ en sån här. Ja. Jag vet inte, men jag blåser på all mat. Oj. Jag tänker mig att det blir ännu bättre imorgon när jag grått in sig lite. Ja. Men det var gott. Ja. Hon har inte fått någon räk. Hon är så... Hon får min heller på en bossbil. Nej, jag ska inte få någon räk. Det är min. Jag har åkt hela. Nej. Hon äter inte den. Eller hur? Jo. Gör hon? Ja. Hon brukar få. Ät den då så får man bli arg. Hon äter inte den. Hon försöker äta den. Gör hon för stor. Alltså jag hoppas med den här grejen här gången. Varför det? Ja, visa hur det är liksom att bo med dig och hur det är om man ska gå ut och äta på en restaurang liksom. Jag rapar inte på restauranten. Det skulle du säkert göra. Nej. Nej. Skulle man kunna få lite mer vatten i sitt glas? Du skulle kunna få lite vatten. Om din tårta ramlar. Ja. Nu blir jag inte gift. Du har inte en F1-tårta så jag äter det. Jo. Oh, vad är detta för dryck? Åh, det kommer från... Bergskummen här borta är Ramlösa. Bergskummen? Nej, jag vet inte fan vad det kommer från. Bergsvatten. Ja, från Danmark. Smörgåstårtan var väldigt god. Sjukt god. Det är min favoritmat tror jag faktiskt. Smörgåstårtan. Det är eller sushi. Nu ska vi smälta maten lite och se på Böda camping. Nu är... efterrätten serverad. Så här blev den. Man kollar ju så jag måste bygga över hålet. Man får ju ha någon speciell teknik liksom. Ja, det är tekniken. För att du inte glömde det alls. Har du kommit på den? Jajamän. Här är det nu. Vi har köpt sig. Nu är det lite så jättebra. Rusta i presidenthålet. Men vägen till valurnan har varit lång. Är du nöjd med vårt firande? Ja, vi har haft jättetrevligt idag. Tur. Det är jättetråkigt att jag hade ont i huvudet innan idag bara. Ja. Vi ska sova. Så vi ses imorgon. Nu har vi vaknat. Alltså jag har huvudvärk idag igen. Men jag har typ ont i tanden. Så det borde vara det. Kom då. Blå. Så håller inte det. Det blir lite lyxfrukost. Var det godare idag? Alltså jag har bara smakat den här biten som är återgård. Ja. Jag vet inte riktigt. Du får säga. Nej, jag tror det. Du är saftig, ja. Det känns som att han har sugt in allt det går. Ja. Färdig med vloggen som jag sitter och redigerar. Gud vad mycket disk vi har. Alltså jag vet inte om vi alltså, är personer som använder ovanligt mycket
glas och tallrikar och sånt här. Men alltså, vi fyller en hel diskbänk på en dag typ. Jag behöver göra matlådor idag också. Vi har ju sjukt mycket smörgåstårta. Så det har vi redan. Jag försöker göra så att vi har liksom matlådor både till lunch på jobb och sen då om man vill äta middag hemma liksom. Men jag ska göra matlådor i alla fall. Och för Sebbe, han ska börja på ett nytt ställe. För att han blir av med jobbet som jag berättade. Men de strök den här avskedan så det blev ingenting. Och så ska han börja på ett nytt ställe. Men han ska jobba helg. Så att han kommer jobba fredag, lördag, söndag. Jag är ju alltid ledig på helgen. Så jag kommer ju ha jättemycket egen tid. Jag har typ tänkt att jag alltså jag vill typ gå på vandring eller någonting ut i naturen i alla fall och fota och filma och så här. Men jag har bara problemet med att jag vet inte hur jag ska ta mig dit, för han har ju bilen och vi har ju bara en bil just nu, så det är lite svårt. Och man ska ju inte åka kollektivtrafik nu om det inte är så att det behövs liksom. Så det är lite svårt. Jag vet inte riktigt hur jag ska lösa det. Nästa helg kommer jag ändå inte kunna göra något sånt, för då måste jag ställa om till natt. Så vi får se hur det blir de andra veckorna. Men det kommer ju bli att jag får hitta på. Jag måste hitta någonting att göra som jag gör själv liksom. Men det ska faktiskt ändå bli skönt, alltså att vi jobbar lite så här olika, för att de är inte veckan när jag jobbar. Då behöver jag kanske inte bry mig lika mycket om att typ fixa mat, städa kattlådor, såna här saker. För då får ju han göra det när han är hemma, och sen på helgen så får det ju bli mitt jobb. När han jobbar liksom, så det är ganska skönt. För då kan man dela upp uppgifterna lite så här. Siri! Hoppa ner därifrån. Siri! Siri! Nej, inte gå runt där med, sa jag inte. Jag sa hoppa ner. Siri! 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 Hoppa ner! Hoppa ner! Men Siri, varför lyssnar du inte? Siri! Woho! Hoppa ner! Hoppa ner! Hoppa ner! Duktig. Alltså det är sån här stor skillnad på alltså ens grannar och sånt här. För vi har ju så här alltså rökförbud på hela området. Du får inte lov att röka inomhus där. Du får inte lov att röka på din balkong. Du får inte lov att röka på din uteplats. Du får inte lov att röka på området där husen är liksom. Så har man ju så här vissa grannar som alltid röker på balkongen. Idioter. Men sen så har man sådana som liksom faktiskt följer det, som man ser när man sitter så här vid fönster, som går över vägen och ställer sig på andra sidan vägen och så står de där och röker. Men jag tycker faktiskt det är väldigt skönt att det faktiskt finns ett sånt förbud, att man faktiskt inte får lov att röka liksom på balkongen och sånt här. För till exempel som vår granne röker alltid på balkongen och det kommer alltid in i vår lägenhet. Så här luktar liksom skit. Så fort han är ute och röker. Och liksom, det är inte jättetrevligt. Alltså folk som bor här och har barn och har ett barnrum. Och för vissa, beroende på vilken lägenhet man bor i och hur rummen ser ut, har ju liksom så här det rummet som hade varit typ ett barnsovrum vid, bredvid, alltså grannens balkong. Och det kommer ju rätt in i rummet, jättekul. Och har typ sin bebis där inne och ligga och andas in massa rökluft och lukta cigarettpaket. Det är som någon som är ute och röker skit ofta här, en tjej. Alltså hon ställer sig på balkongen och röker. Sen så ställer hon sig och slänger ner fimparna på alltså vägen nedanför. Och jag liksom bara, alltså hur kan man som en vuxen människa alltså göra något sånt? Alltså hur? Alltså man kan ju inte ha någonting i huvudet. Alltså okej, rök du på din jävla balkong då om du nu måste. Men vem fan slänger ner fimpen på gården? Alltså har man ingenting innanför pannbenet? Alltså jag vet inte, jag förstår inte hur man alltså som vuxen
tänkande person bara kan alltså skräpa ner. Det är som folk som typ så här äter glass, öppnar förpackningen och sen så slänger de glass plastet runt glassen på marken och man bara alltså va? Hur? Alltså nej. Det är liksom så här, det är helt beyond me. Alltså jag kan inte jag kan inte förstå ett sånt beteende. Alltså det är jättekonstigt. Nej, men de blev, alltså på något sätt så blev de zonade av en fucking gasics. Why die? För att om du... Jag är äntligen klar med vloggen. Jätteskönt. Jag har varit ganska stressad faktiskt. För att som jag har nämnt så har jag ju varit sjuk. Blivit ett litet uppehåll. Där jag inte har vloggat. Ni kommer inte märka av det. För att jag inte har tid att filma i veckorna. Så filmar jag ju mina vloggar på helgen. Och jag tycker om att ha lite framförhållning. Liksom jag filmar inte min vlogg liksom på helgen. Och sen så sätter jag mig och redigerar den. Och laddar upp den direkt på söndagen. Det gör jag inte för att då. Det funkar liksom inte för mig. För att jag vet att jag behöver tid för att redigera lite och jag behöver tid för att kunna, om jag känner mitt i veckan att jag inte pallar göra någonting efter att jag har jobbat, så behöver jag liksom, alltså jag behöver ha framförhållning och jag hatar och stressa och skit, så det är därför jag gör på det sättet. Så oftast när ni ser vloggar så kommer de liksom, det var ju med vis, tjo hej. Nu kommer jag av mig. Men oftast när ni ser mina vloggar så är de kanske 2 veckor gamla. Så det är liksom inte alltid att de kommer. Det är liksom inte realtid. När det händer såna här grejer, till exempel när jag var sjuk, så har jag inte vloggat. Liksom, ni förstår varför jag var sjuk liksom. Och då blir det liksom. Då kan jag inte ha samma framförhållning. För om jag missar en helg där jag inte har vloggat, jag kan liksom inte ta igen det i veckan eller så, för att jag har ingen tid. Men som tur så har jag ju liksom, jag har filmat lite annat som jag har kunnat lägga upp. Så det har liksom inte blivit det här. Det har inte blivit att det inte har blivit en video liksom. Och det kan kanske vara lite så här att det typ upplevs som att saker kanske inte kommer helt i rätt ordning. För att det liksom inte är film, alltså mina vloggar kommer upp lite efter det har varit. Och ja, jag, det liksom, det måste vara så. Jag vet att vissa personer typ blir arga när man gör så, bara jag vill inte se på en gammal vlogg. Men liksom det är fortfarande samma, alltså om jag inte hade sagt någonting så hade ni inte vetat det. Och då hade ni trott att det var inspelat typ samma helg. Jag har faktiskt varit skitduktig. Alltså jag har inte handlat någonting. Alltså ingenting förutom de nödvändiga grejer. På över en månad. Alltså det är nästan 2 månader nu. Och jag har ju liksom haft ett köpberoende. Alltså ett riktigt beroende. Sen jag var typ 14-15. Alltså jag har handlat... när jag känner att jag behöver vara glad. Alltså jag blev jätteglad av att handla. Det är bara så. Och jag hade gärna handlat någonting nu. Men jag har faktiskt inte gjort det. Jag har inte köpt någonting. Och det känns jättebra. Jag har bestämt mig för att jag ska fortsätta med detta nu. Jag har tänkt att jag... jag ska ha en liten sån här regel. Om att jag bara får handla 5 saker i månaden. När det kommer typ så här till skönhetsprodukter och sånt här. Jag tänker att jag ska ha det så senare. Men året ut så har jag tänkt att jag inte får handla någonting. Förutom om det skulle vara så här att om någonting tar slut. Då får jag självklart, vad fan, där ska jag inte köra en bil. Ja. Nej, men om någonting tar slut. Typ som, nu kommer jag inte ihåg vad det var. Men det är någonting som jag använder så här ganska ofta som håller på att ta slut. Om det tar slut får jag lov att köpa det. För att jag, alltså varför ska jag leva i misär liksom. Men jag känner bara att jag, alltså jag kan inte bara handla för att jag ska handla. Det är liksom inte bra. Och helt ärligt, jag behöver inte så mycket grejer. Och
Det finns ganska mycket andra saker som jag vill göra. Typ som jag vill gå på ansiktsbehandling. Jag vill köpa nytt objektiv till min kamera. Och sen så vill jag ju fixa här inne i sovrummet. Att göra fint här inne. Och om jag inte handlar så jävla mycket skit. Och faktiskt spara de pengarna istället, så kommer jag kunna göra de här sakerna mycket snabbare. Typ så här, försök att inte handla så mycket grejer som typ inte spelar någon roll. Liksom jag behöver inte ha 50 olika sminkprodukter av en och samma kategori. Liksom jag behöver inte ha 100 läppstift. Nu är det ett dåligt exempel för att jag använder inte läppstift. Men jag behöver inte ha 100 ögonskuggspaletter. Faktiskt. Så jag ska chilla lite med det. Och jag ska vara mer eftertänksam. Jag tänker att jag kanske ska ha en dag i månaden där jag faktiskt får handla. Så att jag inte så här småhandlar hela tiden. För att då tänker man ju liksom att... men det här är inte så mycket ändå. Men det blir ju mycket i slutet. Jag har ju pratat om det innan på min kanal. Det här med att jag har mitt köpberoende. Jag har fått vissa kommentarer och sånt här. Och det, alltså det verkar typ som att folk tror att jag... typ att jag förstör mitt liv på något sätt med mitt köpberoende. Typ att jag handlar för pengar jag inte har. Och att jag är i skuld och sånt här. Och verkligen inte. Alltså jag har aldrig någonsin köpt någonting för pengar jag inte har. Jag har aldrig tagit någonting på delbetalning. Alltså så här, jag handlar med pengar jag har. Men jag tänker så här. Alltså jag har alldeles för många konton. Alltså jag har typ 30 olika konton. Olika kategorier med saker. Men jag är ju så här att jag kanske tar lite av mina sparpengar för att handla och så här. Och det är egentligen pengar som jag anser att jag inte har, för att de ska ju egentligen inte gå till dig. Men det är ju pengar jag egentligen har. Jag har faktiskt CSN-skulder från när jag började plugga, men det är 7000 och jag behövde inte betala tillbaka dem, så det är lugnt. Det är liksom det enda. Alltså jag har aldrig någonsin handlat någonting för pengar som jag inte har. Och jag har heller aldrig tagit någonting på delbetalning och betalt senare eller så här. Så det är liksom inte så att jag har några ekonomiska problem av mitt köpberoende. Men det är fortfarande så att jag liksom handlar saker som jag egentligen kanske inte skulle handlat. Det finns ganska mycket saker som jag skulle vilja göra i livet som kostar ganska mycket pengar. Och om man sparar de här småsummorna, som ändå blir ganska mycket i slutet av månaden, så blir alltså... Då har jag större möjlighet att göra de här grejerna som jag vill göra. Men jag vill heller liksom inte vara den här personen som endast sparar och aldrig köper någonting till mig själv och aldrig gör någonting för mina pengar. För att jag är lite så här, alltså vad är meningen med att ha massa pengar om man ändå inte kan utnyttja dem? Jag har varit ganska bortskämd för att jag har, under tiden som jag har jobbat så har jag ändå haft välbetalda jobb. Så jag har ändå haft mycket pengar att röra mig med i månaden. Och när man sen då inte har någon inkomst så blir det lite jobbigt, för då har man ändå lite så här, ett beteende man ändå har satt sig i, med att man kanske inte bryr sig lika mycket om att man spenderar mycket pengar för att man har råd med det. Men när man sen hamnar i den här situationen när man absolut inte har råd med det, då är det svårt att sluta med det beteendet. Men då har jag liksom kommit fram till att jag måste sluta med det, för att jag vet ju inte vad som kommer hända. Eftersom jag nu har råkat ut för det här med så himla många gånger med att jag inte har ett jobb, så har jag insett att jag kan inte leva som att jag har ut 23 000 varje månad när jag helt plötsligt liksom kan bli arbetslös. Det är bättre att tänka att jag har lite pengar och spara undan och så. Ja, det är väl lite så. Men jag vill ändå vara tydlig med det, med att jag liksom inte varit oansvarig med mina pengar. Tycker jag inte. Sen kanske vissa tycker det, för att vi alla har olika prioriteringar på vad man tycker är värt att köpa här i livet. Liksom som jag, så vill köpa ett kameraobjektiv för 4000. Det kanske någon annan tycker är en jättedum idé, men jag som har ett intresse i sådana grejer tycker ju liksom att det är någonting bra att köpa, och jag kanske tycker att det är jätteonödigt att köpa en väska för 12 000 liksom. Det är lite så, vi har ju olika prioriteringar i livet. Nu blir det lite lunch och vi kör samma som till frukost. Och sen så har vi vårt favoritprogram, Börda Camping. Then I'll be at your door. When I'll be coming home.
I plan to let you know. Nu har jag förberett lite här. Hej. Till matlådorna som jag ska göra. Fettost, tomat, massa vitlök, champinjoner och lite kryddor och olivolja på. Så ska du få stå här inne i ugnen i typ en timme. Så, då har vi lite lunch denna veckan i alla fall. Jag ska fixa lite frukost också. Jag ska göra en liten blandning här. Jag har lite, vad är detta? Müsli. Sån här med, vad är det, chia, kokos och dadel. Så har jag en liten söt burk som jag tänkte att jag häller i detta i. Sen så har jag en annan liten söt burk här som jag tänkte att jag lägger yoghurten i. Och sen så har jag honung, för jag är en sån här person som inte tycker yoghurt är gott. Så jag tar på lite honung ovanpå så att det blir lite sötare. Lock på och sen lite müsli som jag kan hälla på sen när jag kommer, när jag ska äta. Kom här. Oj, förlåt. Klockan slår dig rakt i huvudet ju. Visa magen. Oj, hej Siri. Hej, vi ska kamma. Ja. Du har blivit så duktig, Siri. Du har blivit så duktig. Ja, du har blivit jätteduktig. Jo, man får kramma dig nu ju. Ja. Vad glad jag blir. Du blir ju så fin. Du blir jättefin ju. Åh. Åh, oj. Oj. Oj, vad fin du blev. Simma. Men jag har redan kammat den. Har du kammat den här, man? Alltså här? Ja, inte under armarna. Nej. Kan du vända dig om, Simma? Ja, hej. Det är så. Så, Simma. Kom. Jag vill bara att du... Kan du bara... Så. Vad skit du får. Nej, jag bara... Jo, hej. Hej. Jag städer efter jag gjorde... Okay. Man kan inte få hur mycket godis som helst. Nej, du bara kräker då, Siri. Ja. Nu ska jag fixa min hudvård och jag ska också duscha för klockan är efter 9. Jag börjar faktiskt bli lite trött. Jag köpte den här oljerengöringen från Claire's. Men alltså... Jag tycker inte om denna. Den är jättesvår att få bort. Alltså det är så här, när jag tar på vatten, alltså det blir bara så här mjölkigt. Men det går inte bort från huden. Och sen om jag tar en sån här mikrofiberduk och tar bort den, så det är ändå en sån här äcklig hinna kvar av den på huden. Alltså jag skulle vilja göra någonting nästa helg. Men nästa helg som kommer kan jag typ inte göra någonting. För det är helgen mellan när jag jobbar tidigt och jobbar natt. Och då måste jag liksom så här ställa om till natt. Och det, då försvinner ju typ hela helgen.
Och det är liksom inte kul att gå ut i naturen när det är beckmörkt liksom mitt i natten. Alltså min frisyr. Snygg. Nu ska jag försöka somna så att jag kan vakna imorgon när jag ska upp. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Glöm inte att prenumerera och glöm inte att följa mig på Instagram. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg. Hejdå.